Välkommen till Bibelstudiet. Vi undervisar ju om bön här på Himlen TV 7 och vi har en serie med korta bibelstudier där vi försöker landa vid 7 minuter. Det är så roligt att du vill vara med. Det är andra bibelstudiet redan nu. Och vi talar om det här temat om Gud och dig, Gud och mig. Bön handlar ju djupast sett om relation, och det är en relation mellan levande Gud och levande människor. Och idag så ska vi tala om tid med Gud. Vi har alltså rubriken tid med Gud. Moses säger vid ett tillfälle i den 90:e psalmen, 12:e vers. Han säger så här, och det är en bön till Gud. Lär oss att våra dagar är räknade så att vi får visa hjärtan. Lär oss att våra dagar, har du någon gång tänkt på vad fort tiden går? Eller hur? Tiden går ju fort, och jag har ju lärt mig att ju äldre jag blir, ju fortare går det. Det gör ju inte det objektivt sett, men subjektivt sett så gör det ju det. Man känner att oj vad tiden rusar iväg. När vi talar om bön, ibland får man höra så här mellan föräldrar och barn att det är inte volym som räknas, det är liksom kvalitet. Ja, det där är en sanning med modifikation. Därför att när det gäller Gud, visst ska vi ha kvalitet, vi ska vara närvarande när vi talar med Gud. Men tid betyder någonting. Det vi älskar ger vi ju tid för. Jag älskar vissa saker. Jag tycker om till exempel att lägga jättekomplicerade stora pussel faktiskt, och så lyssnar jag på undervisning. Jag ägnar tid åt det. Därför att jag tycker om det. Jag tycker det är roligt. När det gäller Gud så måste vi förstå, han är en längtande fader som längtar efter gemenskap med dig. Och gemenskap, det tar tid. Vänskap bygger man inte kort. Det bygger man genom att man ger tid tillsammans. Och därför så är det väldigt viktigt att vi måste komma inför Gud. Och att komma inför Gud, när vi kommer inför honom, då helas våra hjärtan. Då öppnas våra ögon och då återställs vår andliga hörsel. Det är ungefär som du tänker i bilden av en sol. Brun, det blir man ju inte av att kvalitativt bara 5-10 minuter vara intensivt inför solen. Nej. Man måste vända sig om och vara länge inför. Då blir man brun. Det är alltid solen som gör oss bruna. Men det är ju vi som väljer att exponeras inför solen. Det är en bra bild på Gud. När vi väljer att vara med Gud, då påverkas vi. Vi blir andligt bruna. Och då menar jag det i positiv bemärkelse. Vi blir helade i hans närvaro. Därför så vill jag säga till dig, och det här studiumets syfte handlar om att avsätt tid med Gud. Var med honom. Tala med honom. Lyssna. Du kan vara tyst. Du kan vara närvarande genom ordet och genom ditt hjärtas inställning. Du har säkert hört berättelsen om mannen som hade en oslipad yxa. Och han högg och han högg och han kämpade. Det var så svårt att fälla de där träden med en oslipad yxa. Och så var det de som sa, men slipa yxan då. Nej, sen jag har inte tid att slipa yxan. Ibland, om vi avsätter tid. Och ju mer stressad du är, ju mer tid ska du avsätta med Gud. Därför då slipas din yxa. Ditt liv blir slipat så att jag blir jag, nej blir nej. Allting går mycket lättare. Du kan mycket lättare säga nej, ja på saker och ting. Du vinner tid genom att vara med Gud. Så därför så ska vi kliva in och komma in i Gud. Var med Gud. Låt de här korta undervisningspassen här på Himlen TV 7 får bli sån här liten dos av undervisning för dig. När vi kommer inför Gud, vet du vad som händer då? Då helas vårt förflutna. Vi gör upp med oförlåtenhet och skuld. Vi ber om syndernas förlåtelse. De här säckarna får släppas av och det blir mycket lättare. Så tid med Gud löser det där bakom oss. Tid med Gud löser också de band som binder oss i nuet. Här och nu är så mycket som vill fånga oss på olika sätt. Det kan vara missbruk, det kan vara ångest, det kan vara oro. Det är så mycket här och nu. När jag är med Gud, löses mitt förflutna, bryter all börda som jag har i nuet. Och inför Gud så får jag också hopp om framtiden. För han har en framtid för dig och en framtid för mig. Så när man är med levande Gud så blir man löst både bak i tiden, fram i tiden och i nuet. Det är det som är så fantastiskt. Men han behöver tiden med dig. Så
Därför vill han kalla in dig och mig. Det finns en fantastisk psalm. Kanske en av mina älsklingspsalm. Alla psalmer är ju fantastiska egentligen i Bibeln. Men det finns en sån där psalm som jag tror är lite mer än andra. Det är psalm 73. Den är skriven av Asafs söner, står det. Och där finns det en vers som jag skulle vilja säga är min älsklingsvers när det gäller i Psaltarpsalmerna. Där står det så här: vem har jag i himlen utom dig? Och när jag har dig, då frågar jag efter intet på jorden. Du vet, när du och jag får det här levande gemenskapen med Jesus Kristus genom den helige Ande, alltså allting annat bleknar. Det är klart vi ger tid till varandra, vi ger tid till våra barn, vi ger tid till vårt arbete. Och, absolut, men vi lämnar ju inte Jesus hemma när vi går till vårt arbete. Vi lämnar ju inte Jesus hemma när vi umgås med våra barn. Jesus är med oss i vardagen. Så när vi nu undervisar om bön här, vi kommer att undervisa också. Jag kommer att undervisa om att vi också ska avskilja specifika tider, så stänga dörren och sådär. Och vad är det för dolda? Men så viktigt är det att vi ständigt lever i den här tanken om att Jesus, du är med mig. Din käpp och stav tröstar mig. Vad jag än går igenom så har jag en dialog med dig genom den helige Ande. Och du, den man älskar, är det inte svårt att ge tid. Tvärtom, man lider av att inte få umgås. Min bön är att bönens ande ska ta dig och mig i den här serien. Dra oss in i gemenskapen med Gud. Inte som religiöst tvång, inte som teknik, utan som en kärleksrelation. Gud säger, kom, jag vill umgås med dig. Ge mig din tid, så ska jag ge dig av min härlighet. Vi har alla begränsade resurser. Vi har alla begränsad tid. Därför måste vi vara väldigt noga med vad ger jag min tid till. Och var sår jag in mitt utsäde för att få en skörd. Jag har valt att, och min familj har valt att stödja Himlen TV7 av den enkla anledningen att vi har känt att Guds ande har lett oss till det. Men också, det är en väldigt bra åker. En åker som ger 30, 60 och 100 fall igen. Välkommen in och stöd oss här på Himlen TV7. Och jag önskar dig en 100-faldig skörd.